Östertälje och stannar inte i Rönninge. Fortsätter mot Östertälje och tåget stannar inte i Rönningen. Och avstigning sker på vänster sida i tågets väg. Avstigning på vänster sida i tågets väg.
Under förmiddag tåg mot Östertälje. Observera, tåget stannar inte i rullning. Det är för att gå på dörrarna strax. Tåg mot Östertälje. Observera, tåget stannar inte i rullning. Thank you.
Tåget fortsätter mot Östertälje. Tåget stannar inte i Ronneby. Om jag klarar av att inte äta godis på en hel månad, då ska jag få en hel månad. Ja, men lägg av. Thank you.